Ni som har hängt med på internet har sett att jag har lagt upp en bild där det står sinnets förnyelse. En predikoserie. Och så står det del 1, från sjuk till helad. Och det här är ett ämne som jag delar med stor ödmjukhet och med stor respekt. För jag vet att det är ett känsligt ämne för många. Och det är känsligt för att det finns de som har varit med om att man har bett för människor som har dödliga tillstånd, dödlig sjukdom. Och som inte blir helad utan dör. Och då är det känsligt. Så därför så delar jag det här inte på ett lättvindigt sätt utan med stor respekt och ödmjukhet. Men sinnets förnyelse handlar ändå om att byta ut tankesättet vi har till ett nytt tankesätt. Så därför känner jag mig tvungen att sträcka vår tanke på de här områdena. Och jag tror de flesta troende vill se mer och inte mindre av helande. Och då gäller det att vi vågar börja sträcka tanken även om det har varit svårt. Även om man har sår i livet till exempel för att man har bett och de inte har blivit helade och så vidare. Så det är där det ligger utmaningen. Att våga fast det är läskigt. Och egentligen så kan man ju inte vara modig om inte saker och ting är läskigt. Det brukar jag prata om ganska ofta. För att man ska vara modig så måste det också kunna vara läskigt. Om det inte är läskigt så är man ju inte modig. Så det här är ett av de områden där jag tror på att vi ska vara modiga. Våga ta steg, våga gå framåt. Våga ha tro för att Gud vill helande. Och jag ber att alla de här låsningarna vi kan ha. För jag tror att vi kan ha låsningar allihop på sådana här områden som helande. Jag ber att de ska bara brytas fullständigt. Att vi ska få nya genombrott på ett spännande och ändå viktigt område. För Gud vill inte att vi ska vara sjuka. Han vill att vi ska ha det bra och han vill att vi ska vara friska. Och ibland kan det vara så att man tvivlar på, är det Guds vilja att jag ska vara frisk? Kanske har han gett mig den här sjukdomen för att han ska lära mig en läxa, tänker en del. Men för att förstå Gud så måste vi se på Jesus. Och det finns ingen berättelse i något evangelium där Jesus går runt och slänger sjukdomar på människor och säger, här lär dig en läxa. Det händer verkligen inte. Det enda Jesus gör är precis det motsatta. Han helar. Och det står att han helade, eller det står att han befriade alla från Satans betryck. Så befriade han alla som ville. Så det är snarare så att han vill hela alla som ville. Sen händer det vid något tillfälle att han är hemma i sin hemort och hemby. Och så står det att han inte kunde hela mer än några stycken. För att de kände honom sedan barnsben. Och det kan, så hur vi ser på Jesus kan ju påverka utgången. Vad vi har för tro om honom kan påverka utgången. Och då är jag inne på det med tro. Förr i tiden så sa trospredikanterna och helande predikanterna ganska ofta att om du inte har tillräckligt med tro så blir du inte helad. En del trospredikanter som är förebilder på många sätt, men inte just på det här sättet, de sa ibland till och med, ja, om du inte har tro för att bli helad så tänker jag inte be för dig. Och det i sig är ett problem. För det är ju inte att man har tillräckligt med tro för att bli helad som gör att man blir helad. Så det är ju inte storleken på tron, utan det är att tro rätt det handlar om här. Det de trodde om Jesus påverkade utgången. Det var inte hur mycket tro de hade, utan vad för sorts tro de hade. Såg de Jesus som Messias eller inte? Det hade en avgörande roll. Så det handlar inte om hur stor tro, men det handlar om att tro rätt. Sen kan tro vara någonting som växer i våra liv också. Tro är en slags muskel som går att träna, tänker jag. Men då handlar det inte om den som ska bli helad. Det handlar snarare om den som ska be. Eller den som ska lägga händerna på. För den som, det står att de troende ska lägga händerna på de sjuka. Och de sjuka ska bli friska. Så det handlar om att den som lägger händerna på. Den som ska förmedla helandet. Han ska ha tro. Men då handlar det inte om att säga åt den som ska bli helad. Att du måste ha tillräckligt med tro. Det blir helt fel. Så där är en sån där tankegång från förr som vi måste skifta ut. Byta ut sinnets förnyelse. Vi måste byta ut tankesättet mot rätt tankesätt. Så det handlar om att tro rätt om Jesus. Och ska du be för sjuka, då är det bra att bygga upp din tro först. Och tron kommer av förkunnelsen. Och du kan sätta dig under förkunnelsen för att bygga upp din tro för att sen gå ut. Men om du går ut innan du har byggt upp din tro så kan det bli fel. Det står ju att var inte för snar med att lägga händerna på någon, står det. Någonstans. Varför ska man inte vara för snar eller för snabb med att lägga händerna? Jo, man kanske behöver bygga upp sin egen tro först. Men den som
ska bli helad eller ta emot helandet behöver inte ha tro. Jag har sett mer helande bland icke-troende än bland troende. Så, och en och annan av dem som inte har varit troende, som jag har bett för, som har blivit helad, har sagt men det var nog placeboeffekt, har de sagt ibland. Och då har jag frågat dem, men trodde du att det här helandet skulle ske? Nej, det trodde jag inte. Men hur kan du då kalla det för placebo? Placebo är att man tror så mycket så att det sker. Men de hade ingen tro på att det skulle ske alls. Och ändå skedde det. Det är absolut inte placebo med andra ord. Men det är tro förmedlad från Gud som verkar genom mig. Men det är inte den som tog emot det som hade tro. Så den där gamla tankegången om att du måste ha tillräckligt med tro för att bli helad, den kan vi kasta ut med den. Fullständigt kasta ut. Jag skulle åka till Indien för några år sedan. Och då satte jag mig ner och så matade jag mig själv med hundratals videoklipp på några vänner jag känner som är street healers, som är ute på stan och hela människor på gatan. Och jag matade det ena videoklippet efter det andra. Jag såg hundratals. Tills jag kände, nu har jag inga tvivel på det här längre. Jag hade matat mig så mycket så att tvivelstanken på att jag kunde lägga händerna på någon och de blev friska och så vidare. Att allt tvivel på det var liksom bortblåst. För jag hade sett hundratals egna tydliga vittnesbörd på videon. Det var inte egna, men alltså på video. Och jag satt och matade mig med det. Och det förvandlade mitt tankesätt. Så när jag drog till Indien med min vän Tim heter han. Så alla som vi bad för eller la händerna på under den resan blev helade. Och det är ju häftigt. Det var för att jag hade byggt upp den här trosmuskeln. Vi kan påverka vårt sinne, vårt tanke. Men sinnets förnyelse pratar jag om. Sinnets förnyelse och helande är egentligen två olika teman. Men Gud visade mig att jag skulle koppla ihop dem idag. För de hör så starkt ihop på samma gång också. Jag tror att flesta kan ha hört uttryck som psykosomatisk. Man går till läkaren och säger att det här är en psykosomatisk sjukdom. Och förr i tiden så kunde det nästan vara något som ett slags fult själsord. Som man liksom använde till kvinnor som hade migrän och som det är psykosomatiskt. Och som var det nästan lite nedlåtande ton i det här. Att det var psykosomatiskt. Men jag tror att det är väldigt mycket mer som är psykosomatiskt än vad vi tänker oss. Psykosomatiskt betyder ju att vårt själsliv påverkar vårt fysiska liv. Och det är från grekiskan, psyke, på grekiska är det grekiska ordet för själ. Och soma är det grekiska ordet för kropp. I New Age-världen och sånt kan man prata om mind over matter. Alltså att tanken har makt över det fysiska, det kroppsliga. Mind over matter. Psykosomatiskt, det är samma terminologi egentligen. Tanken och känslan påverkar kroppen. Och jag tror väldigt mycket mer av sjukdomar är psykosomatiska än vad vi tänker. Därför hur många sjukdomar är inte relaterade till stress? Vi säger att fetma leder till hjärt- och kärlsjukdomar. Ja, det kan det göra, men nästan aldrig utan stress. Stress brukar alltid vara en av faktorerna. Så fetma är enskilt. Utan stress brukar inte ta död på folk. Men när du lägger till stress så blir kombinationen dödlig. Så det är kanske inte jättefarligt att vara överviktig om man är lugn och fridfull. Men kopplar man ihop det med stress så kan det bli dödlig utgång. Och då behöver inte ens fetma vara inblandad. För stress tar död på folk som lever sunt. Som äter rätt. Som motionerar rätt. Stressen tar död på dem också. Så stress är kanske något av det mest dödliga vi har. Och då kan man snacka om psykosomatiskt. Stress sitter här uppe. Men det påverkar kroppen. Och om nu sjukdomar väldigt ofta. Jag vet inte om det egentligen finns någon sjukdom som inte går relaterat till stress. Kanske kan alla sjukdomar relateras till stress. Jag vet inte det, men jag vet att det finns de som påstår att det är så. Och jag har tro på att de kan ha rätt. Men om all sjukdom är relaterad till stress, så är ju all form av sjukdom psykosomatisk. Det börjar här uppe. Och hur får Satan ingång i människors liv? För det är Satan som kastar sjukdom på människor. Ja, han får ingång genom rädslor, står det i Bibeln. Rädsla är ingångsportalen för Satan i våra liv. Och han vill ta död på oss. Hur gör han det? Ingångsporten sitter här uppe.
Det står ju att vi har inte en strid mellan kött och blod, men det står att kampen ligger i själen. Eller står i själen. Här, i tankelivet. Där är striden. Så kanske är mer psykosomatiskt än vad vi tänker. Kanske är all sjukdom psykosomatisk. Men då finns det ju något positivt med det också, om vi vänder på det. Om all sjukdom är psykosomatisk, det vill säga tanken påverkar hur din kropp mår, så kan ju också en positiv tanke påverka hur din kropp mår. Och då börjar sinnets förnyelse från sjuk till hela bli en poäng. Att koppla ihop sinnets förnyelse med helande. Hänger ni med på tankegången? Så den positiva psykosomatiska varianten är från sjuk till helad. Ta lögntankarna till fånga. Vi har ett enormt tryck mot oss, tänker jag, för att göra den här sinnesändringen. Och sinnesändring är också ett intressant ord, för det är egentligen det sanna ordet för omvändelse om man läser om omvändelse i Bibeln och går tillbaka till grundtexten. Metanoia heter det på grekiska. Det betyder att ändra tankesättet. Så det här är en omvändelseprocess. Men vi har mycket som står emot oss. Och det är ju, det räcker med att slå på tvn och se på nyheterna. Jag ser gärna på nyheterna, jag vet inte varför, jag är en nyhetsnörd. Men där blir man förgiftad i tanken. För det går sällan en enda nyhetssändning utan att man pratar om nya rön för sjukdomar. Nya rön för vad som är farligt. Ena dagen är det farligt att äta popcorn. 10 år senare så är det plötsligt nyttigt att äta popcorn. Hallå? Men det är nya rön hela tiden om vad som gör oss sjuka. Och det är så många nyheter som fokuserar på just det här. Nya vetenskapliga rön säger att man blir sjuk av det och det. Det är så enormt fokus på det. Och väldigt mycket av det där byts ju sen ut. Så att hur mycket sanning är det egentligen? Men det bombarderar våra sinnen och bygger vår tro. För vad sätter vi vår tro till? Börjar vi tro på det här så har vi en slags kraft. Så som du tror ska det ske dig. Så som du tror ska det ske dig, står det i Bibeln. Så vad vi sätter vår tro till, där är poängen. Hur vi tror är poängen. Det handlar inte om hur mycket tro man har, men det handlar om hur vi tror. För det var det som var problemet även för Jesus när han skulle hela människor i sin hemby. De hade fel tro om honom. Hänger ni med på poängerna? Och nyheterna fullständigt bombarderar oss så att vi ska tro på att sjukdomen regerar i världen. Och ser man på nyheterna så gör den verkligen det. Den regerar. För det är den ena rapporten efter den andra. Och det är farligt att äta det och det är farligt att äta det. Och det är inte farligt vad vi äter så det är farligt. Så är luften vi andas farlig eller flamskyddsmedlen i kläderna. Eller någonting är farligt hela tiden. Och ska vi sätta vårt fokus och vår tro på det, ja, då skapar det den här stressen. Och det är stress som tar död på oss. Så det är satans smarta strategi att nå oss. Bombardera oss med att allt är farligt tills vi är så sönderstressade att vi blir sjuka. Jag tycker att det ser ut som att det är så det hänger ihop i alla fall. Och då handlar det om att ta tankar till fånga. Det står i Bibeln att vi ska ta lögntankar till fånga. Och det här är ju lögntankar, för det är inte sjukdom som härskar i världen. Och speciellt inte för oss som tror. Kristus är vår Herre. Att bekänna Jesus som Herre är liksom den här första grundläggande frälsningsbönen. Att bekänna Jesus som Herre så ska du bli frälst. Det är ju bekännelsen. Om han är Herre så är det inte sjukdom som är Herre i våra liv. Det är han som är Herre. Och vi måste byta ut tanken. Vi måste byta ut sjukdomen mot Jesus i det här fallet. Och han, Jesus, smaka på det här. Jesus är fridsfursten. Och han har fridens tankar för oss då. Det är motsatsen till stress. Fridstankar. Nu ska jag köra en kort engelska lektion. Håll i er, för det här är rätt spännande. Take it easy kan man ju säga. Om man tar det lugnt. Be at ease. Är att vara i lugnet. Be at ease. Ease är lugnet. This is är motsatsen till lugn. Is är lugn. This is, sjukdom på engelska, är motsatsen till lugn. Han är fridsfursten. Han kommer med fridstankar. This is är att inte vara kvar i friden som håller oss friska.
I lugnet och friden är vi bevarade i hans hälsa och friskhet. Men stressen gör oss sjuka. This is. Ordet this på engelska. Det här är väldigt intressant. Har ett ursprung eller har en betydelse i engelska lexikon om undervärldens, underjordens härskare. This betyder underjordens härskare. Och vem är det? Ja, det är ju Satan. This is. This framför is är underjordens härskare som tar bort din frid, ditt is. Är ni med på tankegången? Och hur pratar Jesus när han kommer? Och han säger, gör er inga bekymmer. Var inte rädda. Det är hans budskap om och om igen. Det är sånt han upprepar alltid när han kommer. Shalom betyder frid. Shalom, det är liksom den första hälsningen man säger i hebreiska när man möter varandra. Shalom. Han kommer med frid och han vill att vi inte ska göra oss bekymmer. Han vill att vi inte ska stressa upp oss och ha oro och bekymmer. För han vet att det är sånt som gör oss sjuka. Så det handlar om att be at ease. Var i friden. Var i fridsfursten. Han har bara fridens tankar för oss. Inte fridens och oros. Hälsa. Ja. Frid kan du hälsa. Det var så Jesus hälsade. Frid var det med dig, sa han när han kom. Frid var det med dig. Jag ska läsa ett bibelord också. Markus 11, 24. Det här är sånt här skriftställe som kan vara nästan svårt att ta till sig fullt ut, 100%. Och har vi inte tagit det till oss 100% så behöver vi fortsätta det här med sinnets förnyelse. Att ändra vårt tankesätt. Därför säger jag allt, det är Jesus alltså, därför säger jag er, allt vad ni begär om, eller allt vad ni ber om och begär, tro att ni har fått det, så skall det vara ert. Det är flera nyanser i det här. Men allt det ni ber om och har begär till, ska bli ert. Allt. Har vi tro för det? Det kan man ju undra. Där behöver man ju förnya tanken. Ofta bygga upp tanken att han vill faktiskt ge oss det vi har begär. Och då pratar jag inte om köttets begär utan riktiga och riktiga sanna begär på något sätt. Från hjärtat. Men allt det vi begär och allt det vi ber om. Kenneth Hagin fick det här när han låg sjuk. Som ung. Han hade en dödlig sjukdom. Då fick han just det här bibelordet. Och han började meditera på det. Och han mediterade på det som en, nästan som en galning skulle man kunna säga. Om människor runt honom hade upplevt hur han mediterade på det här ordet så kanske han hade sagt, ja men dämpa dig, lugna dig lite nu, det var inte så hysterisk. För han låg och repeterade det här tusentals gånger samma dag. Det är ganska intensivt, eller hur? Men det förvandlade hans liv. Han reste sig från sjukdomen, han reste sig från dödsbädden. Han mediterade, bytte ut tankesättet, byggde upp ett nytt tankesätt och han mediterade på det här tills det fick ett genombrott i hans sinne och bröt igenom. Så att lögntanken som sa att det här stämde, den bröt sönder av att han mediterade bort den. Det är intressant, eller hur? Att meditera på ordet, en bibelvers. Och han sa så här, allt ni ber om, och begär, det skall jag ge. Jag begär, sa han. En frisk kropp. Allt det ni begär, det sa du Jesus. Och jag begär en frisk kropp. Och så höll han på så tusentals gånger. Och så reste han sig upp från sjukdomen till slut. Det är ganska häftigt. Nu är inte det här magi. Det är inte New Age. Det är inte den här, det finns något som heter The Secret. Jag hoppas ni inte har snubblat in i det. Men då kan jag säga att det är inget att ha. Men det är en slags falsk kopia av att meditera på Guds ord. Det är alltså en slags New Age-variant på att om man ser något tillräckligt starkt framför sig så blir det så. Det finns en sanning i det, men det gäller att göra det i enlighet med Guds ande och Guds ord.
Vi kan inte dra det utanför de här ramarna. För då blir det en form av häxkraft som vi inte ska hålla på med. Och sånt kan också, häxkraft i synnerhet handlar om när man också börjar använda tekniker för att binda andra människor och så vidare. Och det ska vi absolut inte hålla på med såklart. Men Hegel mediterar på det här och han reste sig från sjukdomsbädden. Men det finns ju det andra i versen här. Tro att ni har fått det så skall det vara ert. Det är en sån där flyktig tanke som nästan är svår att greppa ibland. Tro att ni har fått det. Här är det där gräns. Det finns en gränsfall här. Man kan tilta över. Man kan hamna i diket som trosrörelsen ibland hamnar i. Där man ska bekänna och bekänna och bekänna. Så att man ska på något sätt lura sig själv. Fake it until you make it poängen. Vi ska inte trilla över det diket. Men det handlar ändå om att se poängen i det här. Tro att ni har fått det så ska ni få det. Vad är poängen med det? Jo, att Jesu verk är fullbordat. Så fort vi börjar se saker genom Jesu fullbordade verk, där har det sin kraft. Och vad står det om Jesus fullbordade verk när det gäller sjukdom? Jo, att vid hans sår så har vi fått läkedom. Det står inte att vi ska få läkedom. Så när vi speglar oss i det så skulle jag vilja säga att det finns den stora sanningen och den lilla sanningen. Det står att sanningen ska göra oss fria och då pratar jag om den stora sanningen. Det är den som ska göra oss fria. Sen finns det den lilla sanningen. Den lilla sanningen är att säga, nu har jag ont i min kropp. Det är den lilla sanningen. Den stora sanningen är att Jesus har tagit all sjukdom på sin kropp. Och då kan man spegla den lilla sanningen i den stora sanningen och säga, ja, jag känner att jag har ont i min kropp nu, men jag vet här att du har tagit min sjukdom. Vid dina sår har jag fått läkedom. Och när man fäster sin tro till det, till den stora sanningen, så ska sanningen göra oss fria. Det handlar om vad Jesus har gjort. Här är vi i det nya förbundets förståelse, för det gamla förbundet pekar alltid på oss. Du skall och du skall inte med lagens bud. Men det nya är andens förbund som alltid pekar på vad Jesus har fullbordat och gjort färdigt. Och det förvandlar våra liv. Det kan ibland vara svårt att få tag på det. Det är som att det blir ord, men man fattar inte. Men det är någonting, tror jag, med det här med som Hegel som mediterade på ordet. Tills det blev levande. Vi kan bära det på något sätt i vårt inre och ha det som en inre melodi. En inre sång som vi mediterar över. Vi har fått läkedom. Och det är ju samma tanke med rättfärdigheten. I allt vi gör 100% rättfärdigt i vår jordiska vandring? Nej. Men är vi rättfärdiggjorda av honom? Ja. Så frukten av att vi är rättfärdiggjorda, det ser vi inte alltid. Precis som att man kan känna på att man har sjukdom i sin kropp. Men han har helat oss. Vi är rättfärdiggjorda även om vi gör ett misstag. Vi är helade även om vi känner fysisk smärta i vår kropp just nu. Men det gäller att se den större sanningen. Och det behöver få bli en sanning för oss. Det här är sånt som jag verkligen säger med en ödmjukhet. För jag vet att man kan sitta och fundera på det här och köra fast. Helt köra fast. Men där har vi varandra. Om någon av er bland er är sjuk, så gå till de äldste. Så ska de äldste be för er och så vidare. Så att vi har varandra i de här situationerna också. Du är inte ensam och ska inte vara ensam. Vi har varandra och vi har en gemenskap med för en poäng, med en poäng, med ett syfte. Tro att ni har fått det, ni ska få det. I Jesus sår så har vi fått läkedom. Jesaja 53, 5 eller 1 Petrus 2, 24. Vid två eller tre vittnesbörd ska varje sak stå fast. Här har vi två tydliga vittnesbörd. Jesaja och Petrus. De vittnar om att vid hans sår har vi fått läkedom, inte ska få. Lika lite som vi försöker kämpa för att bli mer rättfärdiga när vi har förstått det nya förbundet, ska vi egentligen kämpa för att bli friska eftersom vid hans sår har vi fått läkedom. Och det är svårt att förmedla den här sanningen på ett sätt så att det blir begripligt för vårt förstånd. Det här är på något sätt bortom vårt förstånd.
Man måste nästan lura sin egen hjärna här och hålla tyst. Jag kommer ihåg när jag var i Norge och skulle tala på en konferens. När jag förberedde mig så skrev jag plötsligt i mina förberedelser, eller mina predikoord, så skrev jag: en man har ont i axeln. Lägg händerna på honom. Någonting sånt, jag kommer inte ihåg exakt. Men jag såg framför mig hur man satt i bänkraden och hade ont i axeln. Han kom fram och så blev han helad. Och så såg jag att det var exemplet på hur jag skulle peka på det fullbordade verket. Det är så fullbordat så det bara handlar utifrån tro på det. Och så sker det. Och jag satte det där inom parentes i min predikotext. För jag tänkte, det här kanske bara är fullständig inbildning. Så kom jag till konferensen. Och så kom jag upp, talade 5 minuter eller något. Och så plötsligt så står jag där och jag säger, det är någon som har ont i axeln, hör jag, eller jag säger högt: oj, nu är jag här, mitt i det här som jag hade skrivit ner. Nu händer det. Och så är det någon kvinna på sidan som börjar vifta: ja, jag har lite ont, tror jag, typ så där. Hon var osäker på om hon hade ont. Så kände jag, nej, det här är inte det. Det stämmer inte. Jag hade sett framför mig, han ska ju sitta där i bänkraden åt det hållet. Längst ut på kanten på bänkraden. 3-4 bänkrader ner. Och det ska vara en man. Och han ska ha ont i höger axel. Så jag väntade en liten stund till och hon viftade där. Ja, det kanske är jag. Så där. Och jag väntade lite till och så plötsligt var en man som räckte upp handen. Som satt precis där han skulle sitta. Och då kände jag att jag hade tro. För jag hade sett det här i förväg. Kanske 2 månader innan eller vad det var som jag satt och skrev på det där. Så sa jag, kom fram. Och han kom fram och så lägger jag händerna på. Flera av er kanske har sett det här på video. Så lägger jag händerna på honom. Jag ber inte eller någonting. Och så tar jag bort handen. Jag lägger inte mer än en sekund. För om jag tror att jag måste lägga min hand på länge. Tror jag då på att det är färdigt. Om jag tror att jag måste be en massa böner. Tror jag att det är färdigt. Men det handlar om att bara skapa en enkel kontaktpunkt. Som går förbi det här förnuftet som säger att man måste en massa. Egentligen behöver man inte lägga handen på heller. Men man kan behöva någon kontaktpunkt. Men det gäller att den inte blir avguden. Att det inte handlar om kontaktpunkten. Det handlar om det fullbordade hela tiden. Så jag lade händerna på. Så jag känner efter nu om smärtan är borta. Och det var. Hans smärta var borta. Jag pratade med honom efteråt. Jag tänkte att han kanske inte hade så jätteont. Och han kanske var sån där som. Smärtan kom och gick så han inte visste ens om den var där eller inte var där. För det är inte så vanligt att man ber för någon som har smärta och så ser man sig efter och säger ja men smärtan är inte där hela tiden så jag vet inte om den är borta eller inte. Typ den responsen får man rätt ofta. Men den här mannen visste att smärtan var borta. För han hade inte haft lite ont. Han hade haft jätteont. I 1,5 år så hade han haft så ont. Under den här konferensen så fick han inte sova på nätterna för han hade så ont. Så han hade bestämt sig för att han var tvungen att ge upp hela konferensen och sluta gå resten av dagarna för han hade för ont. Men Gud ville att han skulle vara kvar på konferensen. Han fick sitt helande, han kunde vara kvar, han fick sova på nätterna. Det är väl fantastiskt. Underbart vittnesbörd och han vittnar fortfarande när jag träffar honom. Jag träffar honom på andra konferenser och nu senast var det i Mysen tror jag. Jag minns inte om han var där men jag tror det. Han brukar alltid dyka upp på de där konferenserna i alla fall och säga du, det är fortfarande bra. Det är fortfarande, jag har inte känt någonting. Och han, för honom är det så starkt det här. Han springer runt och gläds över det här och vittnar om det här. För mig är det också fantastiskt. Men vad är det stora? Ja, det är att det är fullbordat vid hans kors. Och det var det som var min poäng då och det är min poäng nu också. Vi måste byta ut tanken från att försöka få något vi redan har fått. För precis lika lite som vi försöker bli mer rättfärdiga. Nu ska vi egentligen försöka få helandet. Det handlar mer om att se att vi har helandet. Tro att du har fått det så ska du få det. Det är en poäng med det. Hänger ni med på hemligheterna här? Jag fick en slags illustration nu idag. Precis när jag kom hit för att liksom förbereda det sista på något sätt. Så fick jag en illustration av det här med att vi har det. Det står ju att Guds ord är en säd och man sår i en åker och så vidare. Och så fick jag den här spännande bilden. När man går ut i öknen så ser man ju inte spår av liv. Det är liksom helt dött, det är bara sand. Men så kan man komma till en oas i öknen. Där det finns vatten, en plats där det finns vatten. Och då växer det våldsamt med växtlighet och liv.
Det är liksom ingen hejd på hur mycket det växer då. Och vad är skillnaden? Jo, plötsligt är det vatten där. När vi häller ut vatten i öknen, när vi öser ut vatten, rättare sagt, i öknen, så finns det massvis, tusentals med frön som ligger där och bara väntar på rätt tillfälle. Finns det i öknen redan? Ja, det finns där redan. Syns det? Nej, inte förrän vattnet kommer. Då växer det så det knakar, och det är alla sorters växter. Precis så är det med Guds rike i ditt liv. Det kan se ut som en öken, du har inte fått helandet, men det finns där i dig. Det är planterat, fröna finns där, de ligger och väntar på vattnet. Vad är vattnet? Jo, vi ska tvättas rena i vattenbad av ordet, står det. Den helige andens ord. När ordet blir delat med den helige andens hjälp, då blir det vatten till liv för oss. Vi kan vara som vandrande öknar, men då blir det till liv för oss. Och så växer det till. Vi har det redan, det behöver bara vattnas. Jag sådde och Apollos vattnade, säger Paulus. Han hade sått, och så kom Apollos, en grym bibellärare, och bara öste på med sin undervisning. Så att det blev till liv för dem som satt där. De var en Guds åker, eller en Guds öken kanske man kan säga, som blev bevattnade så att det fick växa och bli till liv. Du har det redan, det behöver bara få liv. Hänger ni med på den tanken? Det ligger där, färdigt. Det är som när man bjuder in till nattvarden. Så säger vi, det är färdigt, kom och ät. Så är man, det är färdigdukat. Vad är det som är färdigt? Jo, Jesus har gjort allt det här färdigt för oss. Och jag tror vi ska avsluta idag med att ta nattvard tillsammans. För att även i nattvarden finns det helande, och jag kan säga något om det på en gång. Det står att hans kropp blev bruten för att vi skulle få helande. Och det är precis det vi gör när vi tar nattvarden. Vi påminner oss om att hans kropp blev bruten för att vi skulle få helande. Man bryter brödet och så delar man. Hans kropp blev bruten, man delar det, och så delar vi brödet med varandra. Hans kropp blev bruten för oss alla. Det finns ingen som inte har del. Joy of the Lord is my strength, it's my strength, it's my strength, it's my strength. Joy of the Lord is my strength, it's my strength, it's my strength, it's my strength. Joy of the Lord is my strength, it's my strength, it's my strength, it's my strength. Joy of the Lord is my strength, it's my strength, it's my strength, it's my strength. You're good to me, Lord. You're good to me, Lord. You're good to me, you're good to me, you're good to me, you're good to me, Lord. You're good to me, Lord. You're too good to me, Lord. You're too good to me, you're too good to me, you're too good to me, Lord. Hey! The word of the Lord is my sword, it's my sword, it's my sword, it's my sword. The word of the Lord is my sword, it's my sword, it's my sword, it's my sword. The word of the Lord is my sword, it's my sword, it's my sword, it's my sword. The word of the Lord is my sword, it's my sword, it's my sword, it's my sword. You're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord. You're too good to me, you're too good to me, you're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord. Sing it over your problems. The name of the Lord is Jesus, it's Jesus, it's Jesus, it's Jesus. The name of the Lord is Jesus, it's Jesus, it's Jesus, it's Jesus. The name of the Lord is Jesus, it's Jesus, it's Jesus, it's Jesus. The name of the Lord is Jesus, it's Jesus, it's Jesus, it's Jesus. You're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord. You're too good to me, you're too good to me, you're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord. You're too good to me, Lord.
Ibland är det så att man behöver mata sig med många saker på ett intensivare sätt för att få bort den gamla lögntanken som håller oss låsta. Och det här handlar om att bryta låsningar för oss. Jesus kunde inte hela vissa i sin hemstad. Och de ska vi inte vara, tycker jag, som är i hans hemstad. Det är lätt att vi hamnar där vi också. Vi som har varit troende ett längre tag. Så har man bett för någon som är sjuk som inte blir hela. När någon har bett för dig och du har inte blivit hela. Och så fastnar man, så blir det en låsning. Och jag hoppas och ber att de där låsningarna fullständigt ska brytas. Så att vi ska hitta en väg förbi dem. Och våga förnya vår tanke på nytt. Trots de gamla erfarenheterna. För om de gamla erfarenheterna får stå i vägen, så kan man ju låta det låsa oss. Och det gäller ju alla områden. Inte bara hela andet, såklart. Man kan ha en felaktig självbild eller identitet. Jag är en loser. Nej, det är det. Jag har fått, det här, de som inte har fått med det här pappret kan få det på nytt. Det här med att jag är älskad. Alla älskar mig. Jag är värdefull. Jag är dyrbar. Det är en sån här bekännelse som gör att man får växa som människa och få se på sig själv så som Gud ser på oss. Så man får rätt självbild. Det låter väldigt skrytsamt att säga jag kan allt. Eller jag är dyrbar. Jag är värdefull. Men det är inte skrytsamt att underordna sig det Gud säger om oss. Det är ödmjukt. Det som är skrytsamt är att gå emot Gud. Det är ödmjukt att tala i samstämmighet med Gud, och han säger att du är värdefull. Han säger att du är dyrbar. Han säger att du är älskad. Han säger att du är helig. Att du är ren och felfri. För han pekar på Jesu offer och säger, du är helgad. Du är ett enda offer. Du är ren. Du är felfri. Du har fått en ny natur. Och du är också, i mig så har du också ditt helande. Du har alltså din hälsa där. Om vi förstår att vi är helade, eller rättare sagt, om vi förstår att vi är rättfärdiga, så kan vi också förstå att vi är helade. Det var en kvinna som jagade efter Jesus och sträckte sig efter hans hörntofs. Hon hade en blodsjukdom. Och i Gamla testamentet så står det om hur, så står det ett hebreiskt uttryck om självrättfärdighet, och då står det, i svenska bibeln står det smutsiga kläder. Din självrättfärdighet är som smutsiga kläder. Men på hebreiskan så står det ett uttryck som betyder menstruationsbindor. Eller menstruationstrasor. Och den här kvinnan hade en blodsjukdom. Hon hade en konstant menstruation. En skuggbild av självrättfärdighet. Hon sträcktes efter Jesu mantel. Och det står något annat i Gamla testamentet om hans mantel. Det står att hans mantel är Guds rättfärdighet. Så hon sträckte sig efter hans rättfärdighet. Hon som hade problem med sin självrättfärdighet. Det här är som en skuggbild på kyrkan i vår tid. Självrättfärdigheten är problemet i kyrkan. När vi sträcker oss efter hans rättfärdighet, så är det som att problemet blir löst. Hon blev frisk när hon sträckte sig efter hans rättfärdighet. Så, när vi, så som vi ser att vi är rättfärdiggjorda, kan vi också börja se att vi är helade. Så flytta över tanken från att du förstår att du i din ande är fullständigt rättfärdiggjord. Flytta över den tanken och gälla helandet också. Och när du vet att du är rättfärdig, så får du också fridens tanke. För du behöver inte sträva efter att bli bra nog. Du vet att du är bra nog. Och hur kan då den här lögntanken som gör att du blir stressad nå dig? Om du slipper bli stressad, så är du ett is. Du slipper det där diss. Is. Du är bara kvar i is. Frid. Jag tycker själv att det här på ett sätt är svårt. Men det är ju därför sinnets förnyelse behövs. Det står, don't be conformed to the system of this world. Be transformed by the spirit and the word. Så det inte, men det har jag fått som en sång i mitt inre. Be transformed by the spirit and his word. Vi blir förnyade av anden och ordet. Och de måste samverka. Och anden talar i ditt hjärta. Även om du inte läser ordet. Men när du läser ordet, så kan han ge sin dynamiskt till det. Det är som fröet som ligger i jorden som får vattnet. Då växer till. Så det ligger nedlagt i dig. Ordet finns. Hela ordet är nedlagt i ditt hjärta. Jag citerade Bibeln när jag var nyfrälst utan att ha läst Bibeln. För att
Det ligger där nedlagt i oss. Det finns i honom i Kristus. När Kristus har flyttat in, han är ju ordet. Så hela ordet är inlagt i ditt hjärta. Men när den heliga anden öser sitt vatten på det, när det får liv, då blir den dynamisk, då växer det till liv. Och det kan bli till helande, befrielse och upprättelse för oss. Jag tackar dig Jesus för att vi får samlas här idag, att vi får lyssna till ditt ord. Och jag ber att du heliga ande levande gör allt det här som har blivit sagt idag. Och jag tackar dig att du förmedlar på insidan av våra hjärtan det jag inte kunnat förmedla med ord idag. Jag tackar dig och ber om det i Jesu Kristi namn. Jag ber att det här ska bli en helt ny tanke för oss som får bryta igenom och förändra vårt själsliv och tankeliv, känsloliv. Så att vi får börja vandra i din hälsa och helhet i Jesu Kristi namn. Jag ber också att det ska stärka oss och bygga upp oss på ett sådant sätt att vi kan betjäna andra människor runt oss också. Med din friskhet och din hälsa och ditt liv. Det ber jag om för. I Jesu Kristi Nazarens namn. Amen.